zombiespel och jag vägrar att köra single, så jag tänkte köra lite online. Ursäkta. Nu kanske ni hör med Grand Survival Pie. PvP. Jag gillar PvP. Jag har dödat folk på PvP. Ja, detta är internet. Och just det, välkomna till Not Now Warrior Game. Det här är min första video. Så jag hoppas ni ger mig en liten like. Hoppas det. Henry. Han hoppas det. Ja, Henry. Han hoppas det ger sig flygplan. Nu ska jag fly hellre från en bil. Ja, det kunde jag väl ha fan anat. Ja, det borde jag också anat. Som sagt, det här är ett spel som heter internet och det är ganska läskigt. Nu hittills. Oh yeah. Ett plan. Jag ska nog gå dit först. Kolla ifall det finns någonting där. Jacka och en polishatt. Aj, fel knapp. Så. Sådär. Känner jag mig lite tryggare med allt det här utlistningen. Undrar om jag kan flyga iväg med det här planet. I så fall är det här en miniplan. Det är mycket lättare att flyga med. Klart kan jag inte flyga med det. Och det är också annat. Ingen under bara han bra. Fan. Spika. Kan jag hoppa in i det här planet då? Nej, det kunde jag inte. Jag kan ta hoppa in i något plan. Orättvist. Okej. Känns lite osäkert. Jag bara går runt här. Okej, ladda ner det gratis på Steam. Det är gratis. Ladda ner det om ni gillar zombies. Hej! What the fuck? Men för... Det var ficklampor. Inga bilar. Aha. Där uppe.
Det är nog möjligheten. Helvete. Fuck. Det kommer. Men det var nog allting för mig. Hej då.